Blackbird singing in the dead of night. Jag känner doften ända hit. Har jag träffat konduktören som följer med en liten bit? Fyra saker tar jag till den, och det är ju det här svaga som är så starkt, alltså. Undrar vad som är i den där. While the fly tried to break a bones, oh, just the bare light to guide us. So we bitched about his fans, and should we crush his sweet hands? Hela livet njut idag. I mean, Freddie said, I can do this. And we were like, really? You know, can you sing? السكرتير نتاعها تطلب كارتا جود يقولوا لك gente que pues hace el mal, ¿no? Digo yo. Men du, Stickan, om jag skulle börja göra ett tillfälligt arbete under det här nätet, hur gör jag för att höja det då? Kul att du frågar. Det finns två sätt att höja nätet. Och det som är tabubelagt behöver inte vara tabubelagt. Vi får ta plats, vi får berätta vad vi känner, vi får säga nej.